Tjena tjena allihopa, välkomna ska ni vara till en helt ny video. Idag så är det en squadbuilder igen på kanalen. Det var ett tag sedan jag gjorde den sist. Det var ungefär typ en månad sedan. Och den videon gick jävligt bra. Jag fick bra visningar, den fick bra likes. Ni tyckte om den videon. Så jag tänkte varför inte göra en till. Fast den här gången ett sjukt lag. Sist så gjorde jag ett 50k-lag. Idag så är det 1,5 mille squadbuilder. Det är helt sjukt. I alla fall, vi hoppar rakt in i videon i alla fall. Så ska jag visa vilka spelare jag har köpt. Och vilka spelare det är i laget i alla fall. Nu kör vi, let's go. Okej, nu är vi här vid FIFA-skärmen som ni ser. Där har vi Alex Sanchez. Köpte han för 380k. Jag har spelat 6 matcher, 5 mål, 2 assist redan. Jag har testat det här laget några matcher. Så det här laget, alltså det här laget är så jävla sjukt alltså. Riktigt bra lager. Hallå? Hej. Hej. Baran. Kan jag ringa dig efter att jag spelat in den här videon? Jo. Vad är det för video? En squadbuilder. Wow! Vill du säga hej till kanalen? Hej! Länk finns i beskrivningen till min kanal. Nej. Ja, in och checka hans kanal. Eller vi hörs sen. Ja, det. I alla fall, det där var Turks HD. In och checka hans kanal. Länk finns i beskrivningen. Han har inte lagt upp på ett tag, men in och support ändå. Men i alla fall, det där Alexis Sanchez med ett jägarkort. Jag köpte han så riktigt jävla nice. Så i alla fall, vi går över direkt till anfallaren bredvid Alexis. Förmodligen så ska jag lära mig att göra mål med honom. Alltså jag tror inte att jag har gjort ett enda mål. Nej, jag har spelat 6 matcher, 0 mål med han. Jag vet inte, han gör assist, gör han. Han spelar bra, det gör han. Men jag kan inte göra mål med honom. För att jag har Alexis, han gör målen. Och så har han till här. Riktigt, alltså det här, jag kommer visa här. Den här spelaren är spelets bästa spelare som jag har spelat med hittills. Alltså, han är så bra, det är helt sjukt. Jag ska visa här. Bam, där har vi honom. Jag hade honom, när fan var det? Jag hade honom i typ för, någon, typ en, jag hade han typ för 3 veckor sedan, 2 veckor sedan, något sånt. Och den här, han var sjukt, helt jävla sjuk. Alltså, jag sålde honom för att jag köpte honom för 16k. Sen hade han gått upp till 40k, då sålde jag honom. Och nu var jag tvungen att köpa tillbaka honom när jag köpte det här laget. I alla fall han kostade 40k. Lacazette kostade mig 120k. Den här trion är helt galen. Men i alla fall, nu går vi till mittfältet. Och det här mittfältet, jag tror inte ens det finns bättre, mer OP mittfält än det här alltså. Kanske om du använder icons och sånt, men jag ska visa här en av de bästa mittfälterna på spelet, okej? Okay? Vi börjar då med en kort jävel, en beast. Han är den bästa mittfälten på spelet alltså. Han är helt sjuk i huvudet, okej? Okay? Han är helt sjuk. Han var jävligt bra på 17 också. Ni som använder honom, ni vet. Jag körde typ över 1000 matcher med honom på FIFA 17. Så äntligen är han tillbaks i klubben. Så det ska vara kul och det ska bli kul att fortsätta spela med honom. Så i alla fall, den bredvid är en spelare jag ser många använder i Weekend League. Det är Bakayoko. Han är typ som Kante fast utan sin pace. Han har inte riktigt några skott, jag har inte Kante heller. Men han är lite längre än Kante, han är mycket längre än Kante. Det är därför vi kör honom som mittfältare, som center mitt. Och inte höger center mitt. Så vi kör honom centralt för han är lite längre än Kante. Och kan ta det där jobbet lite bättre. Här så blir det ungefär en liten hybrid. Så det här är helt sjukt, bara titta på det här. Titta här. Där har vi Vidal. Vidal, spelets bästa center mitt efter Kante. Enligt mig i alla fall. Så det är riktigt jävla nice. Innan vi går över till backlinjen ska jag bara visa vilka, eller hur mycket jag köpte dem här för. Kante snipar för 179k. Han går för typ, jag har sett, det här är det billigaste jag har sett honom i alla fall på jävligt länge. 179k, så jag plockar upp honom. Riktigt jävla nice. Bakayoko kostar mig 11k. Jävligt billigt, så om ni inte har råd med Kante i ert vanliga lag. Som ni inte har det här laget, så kan ni köpa Bakayoko faktiskt. Riktigt jävla bra sant. Sen har vi Vidal som jag köpte för 156k. Så i alla fall, det där var mittfältet. Nu går vi direkt till ytterbackarna. Och vi börjar då med vänsterbacken. Där vi har Alaba. Kostar mig 110k. Riktigt jävla bra mittback. Vänsterback. Riktigt jävla bra vänsterback. Så varför inte köra med honom, tänker jag där. För att köra den här lite, en liten hybrid här med Vidal. Och vi går över till högerbacken. Där vi har Semedo från Barcelona. Han är jävligt beast.
jävligt snabb också. Alltså, han är perfekt högerback. Som ni säger, jag har kört 55 matcher med honom. Jag har haft honom i mina gamla lag. Så han funkar jävligt bra för mig. Så jag tänker varför inte bara fortsätta med honom. Så har vi honom bara helt enkelt i det här laget också. Sen har vi vår första mittback. Det är en av de bästa mittbackarna på spelet enligt mig. En av billigare spelarna på spelet som är Beasley. Och det är Umtiti. Linkar upp här med Kanté och Semedo. Så det där är riktigt jävla nice. Han är, alltså ni fattar inte hur bra den här killen är. Ni som inte använt honom, testa honom. Okej, han är jävligt bra. Sen går vi över till andra mittbacken. Och det här är förmodligen typ spelets bästa mittback. Och det är Boateng. Det är jävligt många som använder honom. Köpte han för 155k. Kostar lite för mycket, men varför inte? Jag har 1,5 mille. Vad ska jag göra med laget? Jag köper en bra mittback. Man behöver bra mittbackar för att kunna försvara bra i det här spelet. Så det är så egentligen. Sen har vi målvakten som typ spelets bästa målvakt, eller spelets högst ratade målvakt i alla fall. Förutom om man räknar bort Icon målvakter och sånt. Så är det Neuer. Köpte han för 171k. Lite för dyrt för en målvakt egentligen. Men i alla fall, Neuer. Jag är inte så jättenöjd med Neuer, men jag ska helt ärlig. Han spelar inte som en 92-rated målvakt. Han spelar typ som en... som en... Begovic typ. Som en Joe Hart. Alltså han spelar dåligt som alla andra målvakter på spelet. Men i alla fall, där har vi det här laget. Riktigt jävla sjukt lag. Ni ser 187 betyg. Men jag kommer lägga lite super subs. Och sen så kör vi matchen såklart. Okej, jag har sökt nu i typ så här 10 minuter. Kan du fan hitta någon eller? Den här killen vågar aldrig möta mig. Han går alltid ut. Kolla, ni ser den där killen. Jag kommer alltid upp mot honom. Inte bara idag. Jag kommer upp mot honom typ så här igår. Och idag på morgonen tror jag det var. Han vågar inte möta mig, den här killen. Jag vet inte varför. Han lämnar hela tiden när han ser mig. Kör. Jag möter på... Du ser, den här killen är för största fegisen. Jag vet inte vem han är, men han kommer upp mot mig varje dag. Jag tror jag säkert mötte honom någon gång innan jag har vunnit över honom. Då har han vågat inte möta mig. Oh shit, Umtiti har 7 kemi. Vänta, vi kör Zidane i så fall. Ja, nu får Umtiti 8 kemi. Det märkte jag fan inte. Okej, nu kör vi. Snälla, lämna inte. Jag ber dig lämna inte. Kom igen. Yes. Okej, vi kör de här svarta kläderna, han kör de gula. Nice. Nu kör vi. Let's go. Får se hans lag. Okej. Det här är ett bra lag faktiskt. Han har Alessandrini, Bakayoko, Fabregas. Som är bra, okej. Benzema, Ribéry, Goretzka. Jävligt bra i alla fall. Tar jag också. Han har bra backlinje. Ja, han har jävligt bra backlinje. Nu kör vi. Let's go. Nu ska vi krossa den här killen. Nu kör vi. Bra brytning där, Kanté. Alexis. Alexis! Åh, vilken räddning! Nej. Oh, bra räddning där han gör. Åh, han missar! Hur i helvete missar han målet där? Vidal, där har vi 1-0 boys. Och Vidal trycker in 1-0. Riktigt jävla nice, bra där. Och han har satt den missningen. Där har vi hoppa bubba. Som Fyrksade kallar den. Hoppa bubba. Dansen kallar den för. Kolla den. Bam. Ja, det där är fan snyggt alltså. Kan te. Bra försvarsspel. Vilken räddning, fin räddning där. Vad snyggt av Alessandrini där. Vad kyligt. Och sen lägger han det till Alexis som bara petar in den. Hubba bubba dansen igen. Let's go. Hashtag hubba bubba dansen i kommentarsfältet boys. Det är just därför man köper Neuer och inte Karius alltså i mål. Det är en sak som är jävligt säker. Okej, den här killen försöker ett kick-off mål. Bra. Nej. Fan tillbaks den ju. Nej, nu kommer han ju mål. Seriöst. Direkt fick jag kicka av för det där händer. Bra. Spring.
Lacazette. Nej, men vad är det för touch han gör? Alltså, Lacazettes touch är jättedåliga. Ni ser, där Lacazette igen. Hans touch är i bajs. Ja, det är halvlek där, boys. Bra halvlek faktiskt. Jävligt jämn match, ska jag vara helt ärlig. Men han förtjänade det där målet som han gjorde. Och han haft några skott på mål. Min mål har gjort några bra räddningar. Men det där målet han gjorde, det var kickoff-mål. Och han förtjänade såklart inte det där målet. Lacazette spelar så där faktiskt. Hans touch är jävligt dåliga. Hade jag haft... Vänta, ska jag... Jag har lust att byta plats på Lacazette och Alexis lite. Se hur det blir. Vi gör det. Jag vill bara testa det. Vi testar det. Nej, vet du vad? Vi lägger Alessandrini på vänster forward och Lacazette på höger. Bra. Och Lacazette som höger forward och trycker in målet. Äntligen gör han sitt första mål. Och där har vi den där dansen. Eller inte, hans målgest. Riktigt jävla bra mål. Det där avsnittet är fan fint. Det är fint. Vi lägger han på höger forward och gör ett kickoff mål direkt. Okej, han har ett kickoff-mål, jag har ett kickoff-mål. Ah. Oj, hej då. Alexis! Vidal! Alessandrini i mål! Nej, det är offside! Vilket avslut han drar! Oh, hej då. Hopp, hej då. Nej, jag har inte dra tillbaka. Okej, bra Vidal. Hejdå. Åh, oh, nej. Jag vill göra ett snyggt mål. Åh. Oh. Double tap. Och där har vi 4-1. Oj. Så är vi hubba-bubba-dansen. Så jävla snyggt. Riktigt bra. 4-1. Alltså, ni ser, det här laget är helt sjukt. Och där är matchen slut, boys. Vi vinner med 4-1, tror jag det blev. Riktigt jävla, det var en jämn match i första halvlek, det var det. Men sen så lyckas jag göra några mål och den här killen, jag vet fan vad som hände mål. Han slutade spela lika bra som han gjorde efter vi, eller vi kanske spelade mycket bättre, det gjorde jag. Jag spelade jävligt mycket bättre efter jag bytte på Alexis och Lacazette. Så det är kanske där. Alexis kanske, eller där, det är kanske där Lacazette borde spela som högerforward. Jag får testa det här någon annan gång och ifall lite Lacazette funkar för mig som anfallare, då vet jag att jag kan slänga ut honom till höger forward och att han kan göra något mål för mig då i alla fall. Så i alla fall, boys, tack som fan för att ni tittar på den här videon. Glöm inte att tumma upp och prenumerera om du är ny på kanalen. Glöm inte att adda mig på Snapchat och följ mig på Instagram. Jag heter RamiBoyPlays och RamiBoyPlays. Och Twitter, RamiBoyPlays där också. Så får ni ha det så jävla bra, så ses vi i nästa video. Ha det! You